Hej, kul att du är här och vill följa oss från EFS-kyrkan i Ängelholm. Du kommer nu att få se eller höra en predikan från en av våra gudstjänster. Har du några frågor eller vill veta mer om oss som kyrka så kan du alltid gå in på www.efskyrkan.info. Vill du ha tillgång till mer undervisning eller ta del av våra inspelade konferenser eller gudstjänster, gå gärna in på vår playkanal efskyrkan.tv. Nu ska vi lyssna på denna veckas predikan. Ja, då får jag också säga god förmiddag den här söndag förmiddagen. Ni som är här av en god vana, lite med en viss regelbundenhet över tid, vet ju att vi har i kyrkan här landat vid några olika tillfällen det senaste året eller något år tillbaka kring en rubrik som då har återkommit, nämligen knatteligan. Ni som kanske är här för första gången eller som har missat de här tillfällena, så är vi på väg att ta oss igenom ett parti i Gamla testamentet. Kanske ett parti som inte har de självklart mest nötta sidorna i våra biblar, som kanske inte har lika många understrykningar och liksom så här glada utropstecken eller något annat markerat i sidan som på andra delar i Bibeln. Kanske för någon det inte är så onötta sidor, men för många av oss så kanske det är ett parti i Bibeln som vi inte läser kanske så ofta. Knatteligan, ja, ni vet ju ni som har varit med, men för att påminna oss alla och er som inte har varit med genom den här resan, så är vi på väg att lyssna på ett gäng stycken profetröster i Gamla testamentet. Och det kan ju låta förminskande att man säger knatteligan. Ja, det handlar ju inte om knatte, fnatte och chatte, utan det handlar om modiga människor, modiga män som förmedlar Guds ord och Guds tilltal. Många gånger är situationer som är väldigt, väldigt svåra och tuffa. Men de har modet att dela Guds ord i de här situationerna. När vi läser i vår Gamla testament så har vi de stora profetböckerna. Jesaja, Jeremia, Hesekiel och Daniel. Men så kommer också det här sjåket av profeter som ibland då omnämns som 12-profetboken eller småprofeterna. Småprofeterna därför knatteligan. Ett gäng böcker, 12 stycken. Hosea, Joel, Amos, Obadja, Jona, Mika, Nahum, Habakkuk, Sefania, Haggai, Zakaria och Malaki. Och vi betar av de här böckerna här nu allt eftersom. Detta är ju också en del av Guds ord till oss. Och det är hälsningar som var aktuella i sin tid. Alldeles tydligt riktat kanske till folket eller till ledarna. Men samtidigt så är det profetord som kanske ligger i väntan att få sin uppfyllelse när det handlar om tidens slut. Men också profetord som hade sin uppfyllelse tydligt i Jesus Kristus. Den förväntan och längtan lyser genom hela bibelordet. Ett centrum i honom. Och idag ska vi få hugga tag, som vi hörde, i Habakkuk. En profetbok som lite grann sticker ut i förhållande till de andra 11 profeter, eller egentligen alla profetböckerna. I det avseendet att väldigt mycket av de andra hälsningarna som vi kan läsa är tydligt, tydligt riktat till folket, till ledarna, kungarna eller till prästerna. Med en hälsning om bättring och omvändelse. Och det är ju en hälsning som går igenom alla tider också rakt in i vår tid. Men Habakkuk sticker ut på det sättet att det är mer ett samtal mellan profeten och Gud själv som vi tar del av i 3 stycken kapitel. Vi vet egentligen inte så mycket om Habakkuk kanske. Men vi kan ana och tro att han troligtvis tillhör Levi stam.
Det framgår i Habakkuks bok att han stämmer upp i en fantastisk lovsång, men en lovsång och en bön i det sista kapitlet. Och det kan ju någonstans indikera att han mycket troligt tillhörde tempelkören. Han tjänstgjorde i templet i Jerusalem. Och i Bibel 2000 så står inte detta, men i vissa översättningar, till exempel Folkbibeln 2015, så står det att det här är en bön och en sång framförd till Kigionot. Är det någon som vet vad det är? I så fall är du väldigt unik. Det är inte många som vet, men det är en okänd musikterm. Om det är anspelning på vilken typ av sång det är som framförs eller bön, eller om det är något speciellt stränga spel, det vet vi inte. Men jag tycker ändå det är en liten intressant. Karl, han utmanade mig i veckan. Ja, du måste ändå ta upp det här med Kigionotten. Ja, det är ju tack så mycket. Men nu har jag gjort det. Men i alla fall så indikerar detta att han troligtvis tjänstgör i templet. Och lovsjunger och är med i gudstjänsten. Och många gånger så utgick där också, eller fungerade vissa personer i tempelkören som just profeter. Och Habakkuk verkar vara en av dem. Han befinner sig som sagt i Jerusalem i en tid där det är... ja, rätt stor dekadens på bred front. Han finns där. Men detta är också lite intressant, för han verkar ha varit med om en väldigt, väldigt speciell resa till en annan plats. Och det kan vi ta del av om vi läser, som vi kanske inte heller, de är inte heller kanske så nötta, nämligen apokryferna till Gamla testamentet. Men en av de apokryfiska texterna är ett tillägg till Daniels bok. Och jag tänkte, kan vi inte bara få läsa det också tillsammans? Bakgrunden läser vi Daniels bok, som då är en av de stora profeterna. Daniel, han är ju en ifrån Juda som har förts bort i fångenskap till Babylon. Och han vinner kungens, Nebukadnessars och hovets stora gunst och växer i ställning i det här riket i fångenskapen. Och han får en position i hovet utifrån att han har tytt med Guds hjälp kungens drömmar och på andra sätt varit en vis ledare, så får han ett väldigt stort förtroende. Men det väcker avund ibland andra i riket där och nära i hovet. Och det utlyses en allmän bön till avgudar i det här riket. Men Daniel och hans vänner vägrar att ge vika från Herren. De vägrar att tillbe. Och då blir den här folkhopen som inte ser med blida ögon på Daniel. De försöker baktala honom och försöker dröja honom åt sidan. Och Daniel kommer att kastas i lejongropen. Och vi kan läsa så här ifrån tillägget till Daniel. Då gick de till kungen, alltså det här gänget, och så sa de: utlämna Daniel åt oss, annars dödar vi dig och din familj. När kungen märkte hur hårt de ansatte honom fann han sig tvungen att utlämna Daniel åt dem. Och de kastade honom i lejongropen. Där var han i 6 dagar. Det fanns 7 lejon i gropen och de brukade få 2 människor och 2 får varje dag. Det är fruktansvärd ondska. Men, ja. Men nu gav man dem ingenting för att de skulle äta upp Daniel. I Judén levde profeten Habakkuk. Han hade kokat soppa och lagt brödbitar och var på väg till åkern med skålen för att ge åt skördefolket. Då sa Herrens ängel till Habakkuk: ta maten du har till Daniel i lejongropen i Babylon. Habakkuk svarade: Herre, jag har aldrig varit i Babylon och gropen känner jag inte till.
Men Herrens ängel la handen på hans hjässa, lyfte honom i håret och förde honom i sin andes stormvind till Babylon och satte ner honom vid gropen. Habakuk ropade: Daniel, Daniel, här får du den måltid som Gud har sänt dig. Du har alltså tänkt på mig, Gud. Du överger inte dem som älskar dig, sa Daniel. Och han reste sig och åt, och Guds ängel förde genast Habakuk tillbaka hem. Vilken resa. Den är inte jättevanlig, men några har fått varit med om sådana här resor. Filippos är en som vi kan läsa om som på något sätt flyttas på ett mirakulöst sätt. Nu är det apokryferna vi läser av. Men ändå så kan kanske det var en vägledning för att placera Habakuk i någonstans i historien. Tar vi historien lite längre tillbaka så har ju det enade kungariket har delats efter att Salomo, han var den sista gemensamma kungen. Och landet delas i två delar, i nordriket Israel och sydriket Juda. Juda som har sitt centrum och sin huvudstad i Jerusalem. Nordriket har haft ett gäng kungar och de hade en sak gemensamt, de där kungarna. De gjorde det som var ont i Herrens ögon. Och det blev genomgående ett land och ett folk som levde i förfall i förhållande till Gud. Och det kommer att få konsekvenser på det sättet att en stormakt uppe i norr, Assyrien, kommer att anfalla nordriket och nordriket faller och massor av människor förs bort i fångenskap. Och andra folkgrupper placeras i det här landet och så mixar man ihop folk från alla länder och helt plötsligt så blir det ett folk som vi möter i Nya Testamentet, de som judarna undvek, kommer ni ihåg? Samarierna som var ansåg som orena, ett blandfolk. Judariket står emot de här angreppen. Vid ett tillfälle så står den assyriska härledaren och kungen Sanherib utanför Jerusalem och han har omringat staden. Men då gör den judiska kungen Hiskia som råder vid det här tillfället det som de andra kungarna inte gjorde uppe i norr. Han lägger fram sitt problem inför Herren. Han går in, kanske till och med in i det allra heligaste i templet och utgjuter sitt hjärta inför Gud. Gud, förbarma dig. Rädda oss. Och så blir det så att Herren utanför Jerusalem, där stiger ner en ängel och det drabbar kaos i den här herren och de drar sig undan. Vi har ju sagt detta tidigare kanske, men där finns ju en spännande sten på en museum i London. Min kära vän och kollega sitter inte här nu kanske, men Allan Svensson, han förde oss medarbetare i Sydsverige dit med en sån entusiasm. Han sa: vi måste bara se på den här stenen. Och vi samlades kring en monter där och där var Sanheribs cylinder där det står inskrivet att jag hade Salem som fågeln i min hand, men jag intog inte den. Den här prismat, den har alla städer som han intog, men Jerusalem intogs aldrig. Det är lite häftigt faktiskt. Det var en parentes mitt i alltihopa. Men så är det så att Habakuk, han dyker upp i en annan tid när de sista kungarna i Juda regerar. Och det är en tid där som börjar likna nordriket. Kungarna faller ifrån, ledarskapet faller ifrån och överger Guds väg och förlitan till Gud. Uppe i norr så har assyriska riket fallit och kaldeerna har tagit över makten och det babyloniska riket håller på att utbreda sig.
och det utbreder sig genom erövring och genom våld och krig, och på andra sätt så lägger de plats efter plats under sig. Läser vi om tillståndet som Habakkuk han ser, så kan vi slå upp i andra krönikeboken 36 och läsa följande. Och då är det den sista kungen i Juda som regerar, nämligen Sidkia. Och då står det så här om honom. Han gjorde det som var ont i Herrens, sin Guds ögon. Han ödmjukade sig inte för profeten Jeremia, som är samtida med Habakkuk, som talade på Herrens uppdrag. Ja, han bröt också med kung Nebukadnessar som hade låtit honom svära en ed vid Gud. Och han var styvnackad och omedgörlig och ville inte vända om till Herren Israels Gud. Och alla de ledande bland prästerna och folket blev mer och mer trolösa och tog efter de avskyvärda bruken hos andra folk. Och de orenade Herrens hus som han hade helgat i Jerusalem. Gång på gång sände Gud varningar till dem genom sina sändebud, eftersom han ville skona sitt folk och sin boning. Men de förolämpade Guds sändebud, föraktade hans ord och förhånade hans profeter tills Herrens vrede mot sitt folk blev så stor att den inte längre kunde hejdas. Detta har Habakkuk för ögonen när han tjänstgör i templet. Han ser hur de överger Guds väg. Och han ser vad det gör med folket. Ondskan tilltar. Och ett ledarskap som skor sig på de fattiga. Och alla tänkbara fel dyker upp. Vad gör då Habakkuk? Vi kommer att läsa oss, inte genom hela, men stora axplock från Habakkuks bok. Johan börjar samtala med Gud, och vi får ta del till viss del av det här samtalet. Då så börjar han och utgjuter sitt hjärta inför Herren. Kanske lite i samma ton som Hiskia. Men han nu säger så här: hur länge, Herre, ska jag ropa utan att du lyssnar? Kalla dig till hjälp mot våldet utan att du griper in. Varför låter du mig bevittna ondskan? Hur kan du åse förtrycket, våld och skövling vart jag ser? Tvister blossar upp och split måste jag uthärda. Eländes elände, det är riktigt dåligt ställt. Gud, varför gör du ingenting? Varför griper du inte in? Men så kommer Guds svar. Kanske inte så som Habakkuk hade önskat, men Gud svarar honom och säger: se er omkring bland folken och ni ska förstummas av häpnad. I er tid kommer något att ske som ni inte kan tro om det berättas. Se, jag bådar upp kaldeerna, det grymma och vilda folket som drar fram över jordens vidder och tar andras hem i besittning. Skrämmande och fruktansvärda är de. Rätt och makt tar de sig själva. Deras hästar är snabbare än pantrar, vildare än öknens värjar. Deras ryttare spränger fram. Deras ryttare kommer flygande fjärran ifrån. Som när örnen slår ner på sitt byte. Den härjande skaran kommer. Tätt samlande rycker de fram. De hopar fångar som sand. Och de gör narr av kungar och furstar skrattar de åt. De hånler åt alla fästningar och de kastar upp vallar och intar dem. Sen far de vidare som vinden och är borta. Dessa som gör sin styrka till Gud. Det här svaret är kanske inte det som Habakkuk längtar efter. Tänk om vi skulle utgjuta: gode Gud, vad händer i vårt land? Gode Gud, förbarma dig över situationen i vårt land. Och så kommer det ett svar om att jag kommer att sända ett fruktansvärt folk
som kommer i princip nästan få göra er. Habakkuk han reagerar ju på detta. Just det. Saltaren glömde jag ju där lite grann. Dök den upp där bak? Nej, det är riktigt vaken. Bara för att backa lite grann. I Saltaren 73 så är det en annan ledare faktiskt för en av de här körerna i tempelkören. Som uttrycker också en bön och en psalm som sjungs om och om igen. I Saltaren 73 så kommer också den här tonen. Ja, men gode Gud, varför går det de onda väl? Varför ska vi som är rätt troende, varför ska vi lida? I Saltaren 73 så står det så här. Ja, Gud är god mot den rättrådige, mot den vars hjärta är rent. Ändå var jag nära att snava. Jag höll på att tappa fotfästet. Jag fylldes av avund mot de högmodiga. Jag såg att det gick de gudlösa väl. De vet inte av några hinder. Deras hull är fett och frodigt. De råkar inte i nöd som andra och de lider inte som människor gör. Därför är högfärden deras halskedja och våldet den dräkt de bär. Varför är det så här, Gud? Ni vet, när jag gick i nian, tror jag detta var, det måste vara för jag strök under de första verserna i den här psalmen i min konfirmationsbibel. Och då, de här orden. Ja, Gud, du är god mot den rättrådiga, mot den vars hjärta är rent. Inte för att jag tänkte att mitt hjärta var speciellt rent, men ändå jag ville vara där. Ändå var jag nära att snava, jag höll på att tappa fotfästet. Jag fylldes av avund mot de högmodiga. Jag såg att det gick de gudlösa väl. Jag strök under det och tänkte på en kille i 9C. Ja, men han var grymt bra på allting. Han lyckades, han var grymt bra på fotboll, på idrotten, i skolan. Varför är det så? Det var ju ett väldigt, väldigt litet perspektiv. Jag tror inte Guds ordet handlar riktigt om min situation i nian. Men ändå, Guds ord är levande. Det kan få tala in i alla situationer. Nej, men det här är en klagan inför Gud som har väldigt, väldigt mycket större konsekvens än ett litet tonårshjärta på högstadiet. Det handlar om riken. Det handlar om tillstånd. Gode Gud. Varför är det så här? Hur länge ska jag behöva vänta på att du griper in? Och så kommer svaret till Habakkuk. Och Habakkuks reaktion är, va? Ska du sända ett ännu mer gudlöst folk, ett ännu mer ont folk? Hur tänker du nu, typ? Och vi kan fortsätta läsa i vers 12 och framåt. Och då utgjuter, alltså gensvarar Habakkuk på det här sättet. Du är ju sedan urtiden Herre, min Gud, min helige. Du ska aldrig dö. Men Herre, har du satt dem att skippa rättvisa. Du klippa, du har skapat dem till straffa. Du vars blick är för ren för det onda. Du som inte uthärdar våldet. Hur kan du åse de svekfyllas dåd och tiga när de onda slukar de som har rätt? Jag tycker det är en berättigad fråga och reflektion. Efter att Habakkuk kan utgjuta sitt hjärta inför Gud så gör Habakkuk något oerhört klokt och eftersträvansvärt som jag tänker att vi både enskilt och som församling och som kyrka över hela världen ska ta efter. I kapitel 2:1 så står det: jag ska ställa mig på min vakt. Jag ska gå till min post och jag ska spana. Jag vill se vad han ska säga till mig, vilket svar jag ska få på min klagan.
så ställer han sig där på muren och väntar och spejar och spanar och längtar efter vad Gud ska göra. Och han får ett svar. Skriv ner det du får se med tydlig skrift på tavlor så att det blir lätt att läsa. Ty synen vittnar om att den bestämda tiden, den talar om slutet och den slår inte fel. Om uppfyllelsen dröjer så vänta tåligt. Den kommer förvisso, den uteblir inte. Och sen fortsätter det. Gud talar om hur Babylon kommer att falla. Och han säger att i princip de gräver sin egen grop. De gräver sin egen grav genom sin ondska. De kommer i sin tid få sitt straff. Och jag har omsorg om mitt folk. Det kommer att dröja, men det kommer att hända. I de här verserna så är det också en messiansk profetisk förväntan i den judiska situationen. För man skulle också kunna skriva egentligen så här i vers 3. Den talar om slutet men den slår inte fel. Den egentligen är mycket mer personlig. Ett uttryck att han ska inte dröja, han ska komma. Och så är det, även om det kommer att dröja, så kommer han att gripa in. Och det är en förväntan på att Messias, Gud ska sända sin Messias. Det skrivs lite olika i olika översättningar. Han skyndar mot slutet och han sviker inte. Sen så flikar Gud också in den här hälsningen i vers 4. En mening eller en halv mening som ofta citeras i Nya Testamentet. Som Luther fångade essensen av och som på något sätt satte fart i hela reformationen på 1500-talet. Nämligen att den rättfärdige ska leva och räddas och frälsas av nåd genom tron. Gud säger till Habakkuk, men troheten räddar den rättfärdiges liv. Lita på mig, tro på mig. Det gör skillnad. Och du har gjort, på något sätt kan man nästan ana hur Gud säger, du har gjort klokt i att utgjuta din klagan och dina frågor och dina reflektioner till mig istället för att gå med dem själv. Eller bara gnälla inför någon annan. Det bygger inte, det hjälper inte. Men att få komma med sin klagan inför Gud, levande Gud, som lovar att gripa in i sin tid. Det är en väsentlig skillnad. När Habakkuk får det här svaret, så bryter han ut i en bön och en lovsång i kapitel 3. Och i den så kan man också fundera på vad har Gud gjort i Habakkuks hjärta som också kan få uppmuntra dig och mig eller utmana dig och mig. För hur förändras hans syn på situationen? Habakkuk kan börja så här. Nu skulle man egentligen haft den här kigjotten och sjungit. Men vi besparar er det. Herre, jag har hört om dina gärningar. Jag har sett dina verk, Herre. Förnya dem i denna tiden och ge dig till känna i denna tid. Minns i dess oro din barmhärtighet. Gud kommer från Teman, den helige från berget Paran. Himlen är uppfylld av hans prakt och jorden är full av lovsång till honom. Habakkuk kan påminna sig att Gud har varit med tidigare.
Han har gripit in, han har låtit mäktiga ting ske i historien. Och han är densamma då, som nu och i all evighet. Han har all makt. Han är värd att lovsjungas. Och han liksom stämmer in trots att det ser ut som det gör. I slutet på den här sången, och det är detta som utmanar mig väldigt mycket i alla fall. Han säger så här i vers 17 och framåt. Fikonträdet knoppas inte, vinstocken bär ingen frukt, olivskörden slår fel, fälten ger ingen gröda, fåren är borta ur follan och hängnen är tomma på kor. Men jag vill jubla över Herren, glädja mig över min Gud, min räddare. Herren min härskare är min styrka. Han gör mig snabbfotad som gazellen och jag kan löpa över bergen. Ta oss allt ifrån oss. Vårt levebröd. Rasar allt det som vi på något sätt har vår trygghet. Så är du ändå densamma. Jag kommer ändå hålla fast i tron på att du är en god Gud. Jag vill ändå lovsjunga dig för att du är värd att lovsjungas. Jag har inte perspektiven, men du har Gud. Är det så att jag får leda, så är du ändå densamma. Det är rätt utmanande. När vi nu har läst oss lite grann igenom Habakuk, vad kan det här samtalet mellan profeten och Gud då utmana och uppmuntra oss till idag? Alltså vi kan slå upp dagstidning eller ta del av nyheter från hela världen. Och ganska snart så kommer vi nog överens om att det står inte alltid så bra till i vår värld. Påtaglig ondska gör sig till uttryck i krig, övergrepp, men också hur naturen slår på katastrof efter katastrof som får människor att lida. Killen från Marocko som sa jag trodde det var domedagen som kom. Han är inte den enda. Det drabbar många just nu. Vad gör det med ditt hjärta och mitt hjärta? Vad gör det med oss som församling när vi tar del av en värld som inte bara lider långt borta utan också vår direkta närhet? Vad händer i vårt land? Massor med ohälsa i olika skikt på, och det är en speciell dag idag som också får belysa det. Kriminalitet och våld på våra gator och torg som inte hör hemma där. Vad gör det med våra hjärtan? Gör vi som Habakuk och utgjuter det inför Gud? Gode Gud, förbarma dig över vårt land och över din skapelse. Eller går vi och gnäller inför varandra? Det är ett elände att det är så här. Ja, vi kan väl stjäla vårdande på något sätt. Men det gör inte så mycket nytta. Men att få klaga inför Gud är en väldigt, väldigt stor skillnad. Och vi får lov att göra det. Gud, så här ska det inte vara. Jag tror nästan vi får utmana Gud oss. Du är en god Gud. Kom igen. Lite grann. Men låt oss också ta efter Habakuk. Och ställa oss där. Nu väntar jag på ditt svar, Gud. Och det får komma precis som du vill. Jag kommer ändå lovsjunga dig. Jag kommer ändå tillbe dig. Jag kommer ändå tro på dig. Jag kommer ändå lita på dig. Även om du kommer att dröja. Alltså Habakuk utmanar. Eller
ska vi ta det som en uppmuntran. Jag tänker så här. Att vi ska få be en stund. Och där är saker som du har lagt märke på till i, under veckan eller en tid som ligger på ditt hjärta. Men ska det vara så här, Gud? Kanske i det lilla sammanhanget väldigt nära dig själv eller över läget i, någonstans i världen. Och så kan vi få låta det vara en stund där du bara får, vi får bombardera Herren med våra hjärtas böner. Jag och Malin, vi leder kanske lite in emellan med bön. Och sen när vi har bett en stund, vi har fått säga vårt amen, så ska vi också få stå upp och bekänna vår tro. Och jag vill vara så naiv och barnslig i min tro att jag tror att det gör skillnad med en kyrka som står upp och proklamerar: vi tror på dig, Gud. Vi litar på dig. Det kanske gör till och med skillnad i den här stan att vi får bekänna honom som Herre och Kung. Ska vi göra det tillsammans? Vi ber. Som kyrka är det en glädje att få spela en liten roll av allt Gud gör i och genom ditt liv. Vi vill gärna fortsätta följa dig på den resan. Och vill du ta reda på vad ditt nästa steg kan vara på din resa med Gud, så gå in på efskyrkan.info/nästa steg. Vår längtan är att få se människor och samhällen förvandlade av Jesus. Genom en kyrka som återspeglar Guds hjärta, bär varandra och betjänar människor varhelst vi befinner oss varje dag.